allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning för 2023. Alltså vi drar igång här. Idag ska vi öppna Yves Rocher, och om jag ska vara helt ärlig så trodde jag att Yves Rocher hade gått i konkurs i år. Jag blev lite chockad när det var någon av er som skrev och bara, det går att köpa deras adventskalender nu. Men sen så när jag googlade lite så verkar det vara som att butiken har gått i konkurs, eller de har stängt dem liksom, och inte webbshoppen. I don't know. Jag vet inte alls, men den är här nu och jag har köpt den själv och I'm very excited about it. Den här är alltid jättefin, jag tycker generellt att de gör en väldigt trevlig adventskalender nästan alltid. Den stora fördelen med den här är också att den är ganska billig, så I'm very excited about it. Jag hoppas, jag brukar inte disclaima, men jag vill bara göra det. Jag har köpt nya lampor idag, eller satt upp nya lampor här inne så att jag kan ha en stående studio här uppe i min julstudio. Och jag hoppas att ljuset är bra. Jag vet att ljudet fortfarande är lite bunkigt här inne, men ta lugnt, vi kommer att lösa det as we go förhoppningsvis. Men nu hörni, ska vi öppna Yves Rocher adventskalender 2023. Om du inte ännu prenumererar, gör det för bövelen. Du vill inte missa min skönhetscontent året runt, och jag öppnar ju massor utav skönhetsadventskalendrar så här års, så nu kör vi. Jag har bara, åh, den är jättefin. Förra året var den jättefin, den här var fin. Jag tänker ta tillbaka jätte, den här var fin. Förra året, jag ska ha någon tyngd till och med tror jag, var superdunder, fnurslig, blup, finaste jag sett. Så är det med det. Nu hoppas jag att ni ser den i bild, nu hoppas vi in och öppnar adventskalender från Yves Rocher. Och det är också kul, man kan inte säga det rätt, det säger Yves Rocher, det säger så, men det är alla franskt eller så, det är inget av det. Så är det med det. Nu, dagens första lucka. Lucka nummer ett är Frozen Litchi, som är deras juldoft gissar jag. Jag stoppar tillbaka dem här på stället jag tog dem. Gud vad provocerande det blev förra gången jag öppnade en kalender, att jag redan glömde den första luckan. Välkommen till min kaotiska värld. Det är inte första gången jag glömt en lucka, och det är inte sista gången. Det här är i alla fall deras Frozen Litchi handkräm, eller? Det står inte någonstans, jo, under litchi handkräm. Så nu måste jag ha deras min vän Felicia, oj nu tog jag ut lite. Min vän Felicia älskar litchi. Jag kanske ska ta den här med mig, jag träffar henne i veckan. Oj vad gott den luktade, superfräsch men ändå sött. Precis som en litchi faktiskt, sött men fräsch. Åh, oh, Lord have mercy, den lägger jag i Margareta-högen. I'ma keep that. Ska vi se här. Lucka nummer två. Lucka nummer två. Okej, okay, här har vi något mer i tub. Botanical Balmet har vi fått nu. Jag ska bara helt enkelt tillbaka i tvåan. Vad jobbigt det var att det inte var en tydlig bakåtsida på de här kartongerna. Det kommer inte hjälpa mig någonting att de är åt andra hållet. Jag kommer lite förbannad att inte hitta något på de här. Ja, ja, tillbaka till grejen. Det här är deras Botanical Balm, och det här är en live-in-produkt för håret. I deras hårserie, gud vad den här handkräm luktade. Mumma, eller jag hoppas att det är mer från den serien. Men det här är alltså som sagt en silikonfri balm leave-in treatment för håret. Yves Rocher har ju allting. Hud, hår, kropp, naglack, smink, you name it, de har det. Åh, mycket gott. Den här kommer jag vara besatt av hela dagen, så jag älskar för mig den här. Lucka nummer tre. Ytterligare en tub. Hey, Balm Mask, Regenerate Balm Mask. Men då är frågan då, det här är la till Apply a thin layer on face. Det här är en mask som brukar vara ganska populär. Jag vet att jag kommer ihåg det förut, men den här bryter ut mig så inåt av helvete. För den har ganska högt upp i ingredienslistan, så har den kokosolja. Och det är inget fel med kokosolja, tro inte det, utan min hud ballar ur av kokosolja. Nu ska jag säga så att jag säger rätt också, annars kanske jag ljuger. Jo då. Den har också lite andra feta grejer i sig som cheasmör, älskar, men väldigt fett. Och så var det med coconut oil då, ja. Sen har den också lite andra typer av oils, macadamia och så. Olive fruit oil, jag gissar att det är olivolja då. Ganska fet mask, jag gillar ju det. Tyvärr är det kokosoljan i den här som jag har identifierat som en
big big trigger for moi, så att säga. Nu ska vi se tre stycken. Älskar att ha ett bord här. Alltså ni ser inte så mycket, men jag har ett stort bord i år, vilket betyder att jag kan se alla saker framför mig. Och när vi är så här lågt så kan jag fortfarande räkna antalet produkter vi har öppnat. Här kommer ett shampoo, tror jag. Nej, det fick vi inte. Gissa less gräset. Det här är oat och buckwheat comforting shower och bath gel. Åh, du luktar det gott. Jag vet inte vad buckwheat är. Den här luktar typ superfräsch kokos typ, kan man säga. Inte riktigt såklart, för det är inte kokos det är, men om ni tänker kokosen utan det söta som kokos ofta säljs med. För övrigt så luktar allt det här rummet just nu lychee, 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 för att det luktar så sautens gott. Den var perfumed, om vi säger så. Very many perfumes in that one. Det är fyra kan jag räkna till på bordet, så vi söker nummer fem. Det var inte så jävla lätt att se på den här, hörni, vilket nummer som var bra. Ni är duktiga på att mobba mig, men ni skulle bara sitta här alltså. Det är inte lätt. Det är svårt. Jag har ett svårt jobb. Okej, nevermind. Lucka nummer fem. Där har vi en liten bebistub. Jag ska sätta tillbaka den här först innan jag läser på den andra. Är ni redo? Det är deras dagkräm, jag känner igen färgen. Det här är Hydra Vegetal Gel Cream. Och det här är deras typ fuktgivande dagkräm i gelformat. Perfekt om du har en oljigare hud, typ fuktfattig och så vidare. Jag har faktiskt testat hela den här serien, jag tycker att den är väldigt trevlig, speciellt på sommaren för mig. Men sen nu då, när det börjar bli lite höst och burrigt och brunt och regnigt ute, så är det inte tillräckligt. Med det sagt, skittrevlig också. Under makeup. Sex. Lipstick. I love lipstick. Give me. Oh, red lipstick. I love. Det här är alltså Yves Rocher's Rogue Elixir i 05 matt. Och det är en riktigt sexy röd. Alltså ni vet ju att jag har en svaghet för rött alltså. Det tycker jag är typ det sexigaste. Det är den sexigaste färgen. Det är bara så. Väldigt snygg. Jag gillar läppstiften från Yves Rocher. Jag tycker att de är bra. Alltså jag tycker att märket generellt för mig är ganska så här mid. Alltså ingenting nästan är så här boom boom boom, förutom deras Monoi-serie. Ingenting är boom boom boom, men ingenting, eller väldigt lite i alla fall, är jättedåligt. Förstår ni? Allt är liksom ganska mid. Och det ligger också ganska mid i prisklass, så att jag känner, ja, typ lite okej med det. Seven! Ooh. Nej, det är jättesent att spela in, jag är jättetrött. Ultra rich shower gels. Det är mandel, eller? Alltså varför, jag tror nästan, du vet det här med kalendrarna, hörni. Det kommer göra att jag måste lära mig franska, för att jag ska sluta vara så arg på mig själv. Så här är de Armandes. Amandes, Shea och Soft Almonds, jag älskar att det också står på engelska. For dry och extra dry skin. Det här luktar röv. Okej, röv var väl att ta i, men det här luktar inte så gott om man jämför med lychee. Synd, jag brukar gilla den här typen av doft, om man säger. Duschbalsam dock. Är det en rengörande produkt då, eller kommer jag bli... Den här kanske jag måste göra lite mer research med. Skölj av efter användning, bruk. Exciting, den ska vi ha kvar definitivt. 8. 1. In. Oh, parfym! Det finns ju få saker som jag fortfarande efter alla dessa år älskar att få i adventskalendrar, och det är parfymer. Jag sparar alltid, om inte någon i min närhet absolut vill ha en parfym som jag har öppnat i en kalender, då får de det. Men annars sparar jag alla parfymer som inte jag redan äger. Det här är Verte en volé. Oh, herrejävlar. Eau de parfum. Snälla, hoppas ingen här kan franska. Säg inget då. Jag vill inte ha en enda kommentar om det. Och den här äger jag. Mm. Den här är ljuvlig. Det här är en otroligt fräsch doft. Det är en blommig doft, men den är väldigt fräsch, det är väldigt mycket citrus i tonen. Den heter Green Citrus, och tänk att den doftar grönt snarare än blomma.
ljuvlig, men jag äger den redan. Så den får någon annan äga. Gud vad jag är kramsig idag hörni. Lev beredd. Nio. Ny kräm. Monoi! Wow, jag har precis älskat skiten ur Monoi. Det här, Lord have mercy. Det är så många företag som försöker göra Monoi. Och det är så många företag som gör Monoi dåligt. Alltså Monoi är alltså en blomma. Eller liksom noten är en blomma. Och det här är Monoi de Tahiti. Det här är också handkrämen. Åh. De enda som gör Monoien, du vet, alltså av såna här, du vet, lite mer, du kan gå till en affär och lukta liksom. Det är Yves Rocher och Sephora's egna brand gör också en jävligt trevlig Monoi. I'm keeping you. Den här ska jag lägga direkt, ja, jag måste dofta igen. Måste lägga den direkt vid datorn. Fy fucken vad den luktar gott. Det gillar jag också då. Det gör lite gaulen. Det här är en mask. Vi är på hoba, vi är tillbaka på håret. Tillbaka till hålet nu min vän. Jag är tillbaka på håret och det här är en reparerande mask för ändarna på håret med hoba. Inte testat. What did you like? Do tell me. Har jag puttat den här jättelångt bort? Ser ni ett skit eller? Vi får se. Jag vänjer mig nog vid det här rummet ska ni se. Nästa produkt är deras Makeup Removing Micellar Water. Det är alltså ett micellärvatten. Du lägger det på en pad, du håller det mot huden, du sveper bort. Sminke borta, smuts borta, allt det där. Jag gillar micellärvatten ifrån Yves Rocher, helt okej, bra. Tar inte bort vattenfast makeup, alltså frans, vad heter det? Mascara och så, vilket jag tycker är lite tråkigt. Men den är bra. Vi är bara halvvägs och ni är redan redo bara, Margareta, vad har du druckit idag? Och det var någon som påstod förra gången, förra vänskelade videon, bara, hon har druckit ett glas vin. Och då ska ni veta att jag var spiknykter och det är jag även idag. Jag är bara sån här, nej vet du vad, är det alkohol i Coca-Cola Zero? Jag kanske tänkte det förra gången också faktiskt, det känns rimligt, jag dricker inte det så många dagar om året. Det är Fredriks dryck, men idag kände jag att jag behövde det. Enough said, ingen bryr sig, fortsätt nu, okej. Okay. Nästa då som jag har öppnat är body lotion med Fleur Bleu Bleu Bleu. Det är Meadow Flower och Heather. Så mycket blomma. Oj ja, verkligen mycket blomma, men väldigt, väldigt god. Jag vet inte vad de här blommorna, alltså vad det är, vilka det är på svenska. Så jag kan inte säga om de är lika eller inte. Jag kan kanske inte tillägga mycket blommor heller. Men väldigt blommig body lotion. I am not angry about it. Jag kan säga att jag börjar inte dricka vin när jag öppnar adventskalendrarna förrän adventskalender är 80 typ. Dålig. Då vet man aldrig vad man kommer få. I lucka nummer 13 från Yves Rocher har vi fått deras Shea och Soft Almonds Lip Balm. Och den luktade precis lika snusklig snusk som den där vi fick innan. Men jag måste ändå testa den här duschbalsam alltså. Det här är något nytt. Full size läppbalsam i alla fall. We like that. 14. Där har vi fått Gentle Shampoo with Organic Chestnut Milk. Normal to dry hair. Ja, vad ska jag säga? Oj oj. Jag säger att jag inte kommer sluta tappa saker, men jag var snabb nog att ta den med mina lår. Det är ett sån riktig grepp. Oj då, 20 ska jag inte ha än. Nu håller jag på att fuska åt fipsängen. Shampoo har vi fått. Inte testat så jag kan inte säga något. 15. Vi ser här. Där har vi The Ultra Fresh Cleansing Gel ifrån Pure Algoe-serien. Och den har jag testat om inte jag missminner mig. Jag kanske säkert att jag sparade den förra året i min lilla så här rese. Ja, men jag brukar spara lite småprover liksom. Typ när jag reser och sånt och inte vill släppa med mina fullstorlekar. Och så vitt jag minns så tyckte jag att den var okej. Okay. Det är lite svårt att avgöra. Det här var en ganska bra storlek. Jag tror att förra året så var den lite mindre. Jag kan ha fel. Men ändå roligt. Jag gillar att det är en bra mix hittills. Verkligen. Vi har både hår, ansikte, duschprodukter, läppprodukter, parfym. Schysst liksom. Var det 15 eller? Och så har vi 16. I 16 så har vi Bath och Shower Gel. Det här måste ju också vara en av deras
limiterade juldofter. De brukar alla ha 3 eller? Oj, oj, här är party på nummer 18. Är det party? Är det här en party? Då ska vi se. Det här är alltså, ja, den heter bara Spice Infusion. Eller den heter ju något på franska såklart. Men. Kryddig, sexig. Lite unisexig. Alltså, skulle definitivt passa traditionellt kvinnligt marknadsförda produkter. Alltså de som gillar det. Och traditionellt manliga marknadsförda produkter också skulle också gilla den här. Den luktar jättegott. Den här tror jag Fredrik kommer gilla. Den lägger jag nog i en liten Fredrik Hög. Sutton. Bam. Och nej, jag vill inte ha mer av den här soft almond och shea doften. Den luktar lite prätt. Här är i alla fall då den vanliga body lotionen. Blä. Blä. Bubble. Det är bra. 18. Det var ju bråkmakan från tidigare. Som inte ville samarbeta med mig. En liten kräm. Anti-wrinkle plumping J-cream. Det här är från deras filler vegetal. Och det är alltså en för rynkor och så. Ni vet. Som man ska. Som man bör. Som man bör. Vem bryr sig? Ni fattar. Filler wrinkle. Baby. Jag har inte testat. Här inne är det något lite tyngre. Hoppas det är något roligt bra. Det här är alltså lucka nummer 19. Så vi börjar närma oss något typ av slut. Det här är deras naglack och vi har ju fått ett rött. Känns väl jävligt lämpligt för en julkalender, eller? Det här är deras Varnish Nail Polish. Och den är i färgen 23 Rogue Amaryllis. Och det är en väldigt varm röd ska jag säga, om ni gillar det. Och de här, nu bygger jag ju naglar på salong som ni vet. Eller jag gör inte ett skit, jag sitter där snällt och flyttar på handen. Det ser ut som att jag DJade lite. Men vad är din baby då? Jag förstår ändå varför ni tror att jag druckit vin. Det är ändå så rimligt. Hur som helst så ja, de här är trevliga. Det var det jag skulle säga. Jag har testat dem när jag inte hade såna här. Och även på mina små tossingar. Jag hade blåa tossingar i somras. Och då hade jag ett naglack ifrån Yves Roche. Och tårna, 20. På 20 så har vi Wild Algae och Sea Fennel Bath och Shower Gel. Gud vilken fräsch doft. Doftar verkligen typ som att, jag vet inte, spa luktar det. Det är lite så här lyxigt men liksom bara rent liksom. Det luktar tvättmedel på ett lyxigt sätt. Gillar. Det var bra. Gillar det. 21, håller jag på att hoppa över nu. Jag tror jag har klarat mig i ordningen hittills. Jag har inte kommit på mig själv. Men något konstigt i alla fall. Här har vi en bebiskräm igen. På något slag. Vi ska se. Sensitive Chamomile Light Cream. Tycker det är lite tråkigt att alla såna här hudvårdsprodukter vi har fått är krämer. Jag hade ju hellre sett, vet, ett serum kanske. En ögonkräm. Du vet så. Det är mycket mask. Det är mycket dusch. Det är mycket kräm. Det här känns som året Margareta kommer vara en hård bitch alltså. Där har vi då ifrån body lotion igen. Känns också som att jag har fått mycket kropp i år. Det här är i alla fall deras body lotion i argan och ros serien. Fräsch ros med verkligen mycket argan. Vad jättegod. Verkligen. Alltså jag tycker de gör doften väldigt väldigt bra. Men ja, 23, den här är lite tyngre med, nej. Där har, det var ju den jag gillade mest ju. Det här är Frozen Litchi Shower och Bath Gel. Den ska jag definitivt behålla. Supergod. I like this one. Och lucka nummer 24 som också är den sista luckan i våran Yves Rocher genom litet här. Mascara! Så jävla bra, det tycker jag om. Det här har man hoppat på hästen i alla fall. Att man, sista luckan ska vara den bästa. Och det här är deras Intense Metamorphs. Ja, whatever. Mascara i full storlek. Och älskar det för oss. Och där hörni, har vi öppnat den andra adventskalendern för 2023. Vi pratar
Yves Rocher. Otippat att de var nummer två. Inte otippat att de är tidiga. Alltså, så. Jag bara, nummer två tidiga trodde jag inte. Vad tycker jag om kalendern? Jag tycker att den är bra. Jag tycker att den, man får inte glömma bort att det här är en av de billigaste kalendrarna vi öppnar varje år. Och det är en rolig mix. Vi har, du vet, lite dusch, lite kropp, lite hår, lite ansikte. Personligen så hade jag alltid gillat mer smink. Dock så har vi både läppbalsam, läppstift, mascara. Och det är inte dåligt, jag tycker att det är en rolig mix. Också helt okej storlekar. Och den här litchi doften alltså, jag ska nog beställa alltså alltså fullstorlekar den här doften. Den luktar så sjukt vansinnigt gott. Så ändå rolig kalender och liksom tjuvstarta igång med. Jag hoppas att ni delat den också. Vill ni mot förmodan handla den, då ligger den reklamlänken nedanför i beskrivningen. Och det kommer också göra för samtliga adventskalendrar som har en reklamlänk hela säsongen. Så om ni handlar några kalender, glöm inte jättegärna bort att använda mina reklamlänkar. För som ni förstår så köper jag majoriteten av de 120 adventskalendrarna som vi kommer öppna ihop i år alldeles själv, inklusive en massa vinster till er. Och jag hoppas att ni är taggade på att den här kalendersäsongen är igång direkt. Så, eller ordentligt. Så syns vi igen snart.